Så istället för att attackera honom rakt på, så försöker jag gå från vinkeln. Så det jag kommer göra, återigen, försöka föra upp armbågarna eller axlarna upp i nacken så gott jag kan för att stabilisera upp den så gott jag kan. Jag kommer återigen komma att kliva in med höften. Men det som kommer att ske är att jag kommer att gå runt här. Greppa runt hans nacke, trycka in mig här. Dra den åt sidan, så jag går in på andra. Okej? Kolla igen. Han greppar här. Så tajta till, gå runt åt sidan ordentligt så att ni bryter hävstångseffekten på ena axeln. Därefter så, tryck in höften och sen kom in med andra hunden här. Ser ni? Finns det gör mig också? Om alla ställs på den här sidan. Det viktigaste med fotarbetet här. Kan jag göra här, boom. Så. Kommer initialt börja med kanske skydda mig från hans höft. Därefter, tajta till. Greppa så högt ni kan på hans huvud, uppe på hans huvud i örat. Tryck fram höften och vrid er in. Här ser ni? Andra handen kommer in underifrån i andra hunden. Ska ni dra ner på. Okej? Okay. Det här är sista gången. Men du ser det. Vad är det? Ja, boom. Så, tajta till här. Okej? Okay. Tajta till, eller vad säger jag, tajta till. Dra upp axlarna, tajta till nacken så att du inte blir för enkelt styr åt sidan. Därefter, bakre hand kommer upp bakom hans nacke vid örat här så hon går så mycket att jag vrider mig åt sidan här, ser du? Jag ska dra åt sidan så att du vrider mig. Okej? Så. Boom, in med höften. Och andra. Gå forward. Så det fungerar som att det visar igen. Ja, vi kör. Kör.